Och sista poängen. 24 poäng. Går till Katthem. Vi har en vinnare, Katthem. Välkommen på scen. Katthem, ni ska få en fet check. Och med oss från Fårsound. Vi älskar Fårsound. Här kommer Peter Elström för att dela ut en check. Fantastiskt. Grattis så jättemycket Katthem. Ni som vill se Katthem igen, ni får komma till Nöjesfabriken här i Karlstad den 23 maj. Där de står på scenen. Stora scenen på Nöjesfabriken. 6:e giget blir det, va? Det är fett. Tack till alla banden. Tack till publiken. Tack artisterna. Tack alla på Uno som har jobbat. Tack så mycket. Live-kanske 2015. Nästa möte.